resan till Åland. Vi åkte från Grisslehamn till Eckerö och tillbaka igen. Solen sken, men det blåste lite. Många satt ute och tittade på havet. Många barn var med på resan. Barnen lekte i lekrummet. Nu åker vi båt till Åland och alla sitter och äter och har det bra. Så. Hej! Det är roligt att många barn är med. Se, och där har vi Adila och lagat jättegod mat. Och Mokhtar ser svårt att filma rakt emot ljuset, men han kommer att synas ganska bra i alla fall. Vi spelade lite. Några handlade. Vi åt mycket god mat. Vi sjöng och dansade. Vi skrattade och pratade mycket. Vänta.